Tjenare gänget! Tyvärr har vi inte kommit så långt på det sovrummet. Nej, ni har ju inte det. Däremot är väl gästrummet eller duschen. Mm, ja duschen är ju för här. Inte ens jag visste det här. Välkommen till min YouTube-kanal. Du kan få adressen sen, Simon. Här är duschen. Vad gör du, Ali? Ali! Ska du vara med Panter? Ja, men ja, jag kom nu. Var är ni grillplatsen? Var? Jaha, okej. Kommer hjärtat? Jaha, ni är alltid med. Du Simon, om Jonas skulle bli fruktansvärt arg på dig, då har du ett gömställe. Du gömmer dig där, du hittar dig aldrig. Oj, ja. Jo. Ja, det tar in alltså. Oj. Men jag antar att min mamma vill bada där i. Putt. Va? Gud, så hemskt. Ja, men vi gjorde ju typ det en gång. Ja, var det när ni hoppade över? Det var mer han ramlade i. Ja, ramlade. Och det var på hösten. Och var så blöt. Vi gick dit upp. Och sen så fastnade vi. Ja, försiktigt. Ja, det där var ju en brygga. Oh. Det var en bro. Ja. Vi gick över. Men tror inte den håller på samma sätt längre. Den gick sönder i två delar. Ja. Ja. Men det är så härligt vilken fantasi ni ändå hade när ni var små. Ja. Alltså kan inte vi få vara i fred lite grann, hörru? Ja, vi stoppar ner kraften. Nej, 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 absolut inte. Då får man bada själv, då får man välja mamma. Ja, verkligen. Annars kanske han börjar sprattla. Det kanske är för mycket ström på honom. Ja, han klarar det, men det för, han får ju panik, stackaren. Ja. Det ska vi absolut inte göra. Var det skönt? Kallt. Jag känner. Ja, det var kallt, men det var skönt ändå. Jag stoppar ner fingret. Ja, jag ska göra det sen. Men kom igen nu, var ja, men okej, följ med dem då så kan jag känna. Okej, okay, jag känner. Gå med dem då. Följ med dem då. Jag litar inte det. Åh, vad kallt det var. Men skönt. Åh nej, vi måste verkligen göra något åt den här. Ja, verkligen. Hallå, vänta på oss då! Hej! Vänta då! Det är alltså fredag idag och Marias pojkvän är hos oss. Och nu håller Maria och Alexander för visa honom kojan som de har haft när de var små i skogen, som ni redan vet. Så att jag mår inte så bra just nu, men jag kämpar på med mina smärtor. Så att jag kör på så mycket jag orkar, sen vilar mycket med den värmen. Så att ni får väl hänga med oss i helgen. Så, ja, får vi se vad som händer. Det är underbart varmt, det är helt ljuvligt här. Det här är ju vår andra grillplats. Där ja! Vi hade tänkt ta upp den där tunnan, eller pappa hade tänkt det. Och använda den som grillning. Men det var nog det som nej. Nej, pappa sa att den gick åt upp. Ja, var det så då? Ja. Alltså, kolla när Maria går klädd och så kommer filmen här. Det är så mycket snö. Hon bara, ah, tuffa bruden. Ja, hon har fått brud. Kallar den här eller varmare här? Jag tror det är lika. Var försiktig. Drötta inte i. Skulle kunna vara så faktiskt. Woho! Har du sett hur mycket det forsar? Har du sett hur mycket det forsar på andra sidan? Kom, eller? Ja, men det finns en tack. Gud, jag hatar branden. Okej. Oh. Tack alla. Oh. Så. Tack hjärtat, du är bäst. Och här har vi andra sidan. Åh, ja. Oh, gud vad det smält. Åh, oh, gud, jag tror du kastar. Så kan du. Ja, är det så man gör? Ja, han tar sig. Han tar sig bra. Ja, gud ja. Alle, kom! Vadå? Jag vet inte vad de tänker. Kom, häng! Härligt! Kunde du inte ta med och valt kameran och kasta ner i sten? Skulle aldrig ske. Sten. Var det inte en sån tråkmåns? Nej, djupa. Inte ens. Där är Sky. Va? Jaha, är det Rasmus? Ja, men gud, ja.
som hämtar tjurkalvar. Ja. Han ska visa, Alexander skulle vilja, Simon vill se Alexanders bil. Men ni får inte sätta er igen. Det är väl lite smutsigt. Jonas och Alexander har påbörjat städen. Vi pratar strunt. Vi gjorde den förra året. Sluta vara så. Okej, okej. Ge dig. Ja. Alltså Jonas är ju lite av en Saab-fantast. Och kolla! Simon. Kolla in det här. Massor med reservdelar. Ja. Är det din Alexander? Ja. Både och. Oj vad ni hade fått undan från förra gången. Först var det bara en massa mögel, men oj vad ni har kämpat med en. Du och pappa. Mm. Blev du förvånad? Ja, det blev jag faktiskt. Nu ska jag Sky med. Sky. Hon är lite skyggare. Men hon har blivit ganska tuktad. Vi har ju haft henne, jag och Alexander, henne redan i Skellefteå, sen hon var kattunge. Ja. Sen när vi träffade Jonas och Marielle, då var hon 1,5 år, men då var det två barn som tuktade henne rätt brutalt. Ja, ja. Så hon är lite skrämd. Ja. Vad är det med du vet att Alexander ska visa dig? Vadå? Vad vill du veta att Alexander ska visa? Ja du, vad finns det att visa? Alle, vad finns det att visa? Jag har ingen aning. Du kan visa mig träden. Träden. Ja, det här tror jag är en björk kanske. Ja. Jag ska ju med. Jag funderar på att klättra upp i trädet. Det är klart det är en björk, jag skojar. Ja, alltså blir du som Simon, då lär du nå. Sätt på Simons axlar. Sätt på Simons. Ska nå pinnen. Klättra upp där. Ja. Ja, du kan väl typ lyfta upp den till pinnen. Ja, ja, du får, då måste du komma till, kan du ta emot dem här och ner. Ja, men bara lyft upp honom sådär i armhålen. Ja, det kan, om du vill. Vill du göra det? Men du kan få visa här. Så här. Han vill ju inte. Nej, men bara så här. Du behöver inte om du inte vill. Nej. Vill du inte? Nej. Okej. Okay. Jag får bära upp Sky. Ja, jo. Det var en bra idé. Pappas omgjorda folkrejsbil. Ja, det är det. Jag får våren typ i katterna så mycket som du är, Simon. Jag trodde... Okej, ja det finns en dusch. Grimsmarkstaxi på den där. Därför han gör reklam, de körde ju för Grimsmark. Hans mamma hade ju det. Men hur länge sedan var det han körde för det? Grimsmark? Ja, alltså folk. Jaha, ja det har väl varit lite till och från genom åren. Men det var ju mycket innan Marielle föddes. Mm. Och sen så har väl halkat efter, eller hur man säger, lagts på is. Men han ska köra den här svarta lilla där. Ja. För det är en A-finalbil. Vad menas med det? Att den har vunnit en A-final, den är värd allt. En sån där brukar man betala för 8,5 tusen för. Oj, ja. Jonas, vilket är den för 25 tusen. Oj, det är en A-final. Alltså de är galna, desperata. Och här har vi barnens äppelträd. Ja, hon är rätt. Så de måste vi plantera om innan de får rötter under huset. Jaha, jo. Så det måste vi i år. Har inte rötterna redan farit under huset? Jag hoppas inte det. För jag tänker, det här går väl inte så många långt för. Jag vet inte. Vadå? Rötterna, har inte de farit under huset? Jo, det där som måste grävas upp snart. Ja, jag vet inte om de har det, men de kommer göra dem väldigt snart. Alltså. När planterar vi dem då? 2, 3, 4, 5, 5. Nej, mer. Träd. 5-6 år sedan. Nej, precis. Och här är också ett äppelträd. Ja. Oj, det här är ett äppelträd. Ja, det är väldigt unikt. Ja, jo, jag och här, här. Ja, men det är inget dike längre. Det är vår vinterkoja. Ja, jo, det är ett alltså. Ja, ni bygger ju under träd. Ja. Ja, precis. Ja. Och så här någonstans är musset, tror jag. Vart är den? Nej men, oh gud det minns jag. Musse, ja. Det är här, ja det var en vit hankatt vi hade. Är väl där någonstans. Ja. Vad säger du? Jag ska inte ha mer snö. Okej. Okay. Och kasta i bäcken. Då smälter det fort. Ja, fort. Hur går det? Följ det, tack Simon. Ja, tack. Gav ni er nu? Eller? Ja. Gav ni dig? Kom igen Simon, han väntar på dig. Ja, ja, ja! Mm.
Det är lite svårt när du håller dig igen. Kittla längre ner. Är det magen? Ja. Ni är så underbara. Andas hjärtat. Lever du? Nej. Som tur är verkar du väldigt levande. Simon, du är ju bäst. Gud. Vad är det ni är så impade av då? De är simma med typ 3 ben. Så noll. Gud, han simmar baklänges. Vilken cooling. Vi trodde ju den där skalbaggen var en fästing. Ja. Men de var ju betydligt mindre. Oj. Till saken hör, de här ungdomarna är jätteimpade för de hittar en vidrig fästing på panter som ja, simmar runt i mitt vattenglas. Så det är totalt drickförbud. Usch. Nu är det mitt vatten. Den här lilla varelsen hade en liten fästing på sig. Och vilket ungdomar blev väldigt fascinerade av. Ja. Kolla här, jag har fint. Och sen där. Har ni beundrat den där vidriga varelsen färdigt nu? Ja. Maria bara, inte riktigt än. Yes. Han simmar väldigt fint. Ja. Med Alexanders pensel. Schysst. Ja, nu röker jag. Va? Hon dränker ju för fan. Ja, men gör det. Den ska ju. Han tar sig inte upp. Nu är han på botten i alla fall. Ja. Yeah. Ja, han håller på att rädda sig upp. Ta sig uppåt. Jo. Nej. Jo, gud. Men usch. Ja, det är ju ingenting. Du, drar inte in sådana där. Sådana. Oj, jag kollar han och däcka. Ja. Han bara, oj. Varför drunknar inte fästingar? De är sega alltså, jag vet inte vad det är. Men nu är det vackert här nu. Verkligen. Nu är det ljust. Så att man inte ens behöver. Klockan är runt 1. Och det är riktigt härligt ute. Jag och Samma ska ta en promenad. Alla 3 ungdomarna sover. Och dörren är låst. Så att nu går vi. Alltså det är så vackert. Månen, helt otroligt. Jag kommer. Jag älskar Norrlands ljus redan. Det är fint alltså. Det blir mer och mer grönt. Sommar. När skillan börjar vissna, då börjar pingst, liljon eller vad de heter, deras knoppar att komma. Jag tror mig ett pingstliljon, jag är inte säker, visst gör de det? Jag tror också det. Okej, jag kommer in snart. Ja, får vi se. Nu ska min son ta en bild på mig medan jag filmar honom. Får se då. Smile! Ska du ta en bild då? Nej, jag ska. Vänta. Ja. Alltså, jag tror att jag kan göra det. Alltså. Okej. Alltså. Mästerfotografen ska fota sin mor.
Wow. En ny myrstack på gång. Hej, hur går det för mästerkockarna? Jättebra. Här görs det hamburgare. Vad fint det blir. Ja. Och jag gör pommes i ugnen. Ja. Det känns riktigt bra det här. Eller vad säger ni? Mm. Mm. Kul att ha er hemma igen. Mm. För ni, ja, då kommer den andra. Om de är så. Hej du! Panter kan du söka. Jag tror han är liten. Han är gigantisk. Ja, han är... Vill du ha pussar, Panter? Sky bara, åh nej! Jag flyr, oh hjälp! Åh nej! Jag är in där under. Ja. Ja, vi tar ju sig in där under om vi vill. Alltså, Sky. Han bara, aldrig i livet. Om det är åt Simon, ja, dig, flyr. Jag tror annars tror jag inte vägen då. Nej, tror inte jag. Tror jag. Jag sitter och solar i skuggan. Solar. Alltså, det finns ingen sol här, sol hos far. Ja, men kärringen tog ju bästa platsen. Hon låg steget för. Alltså, hamburgarna är färdiga. Nu väntar vi bara på pommesen. Åh, herregud. Ska vi börja äta eller vill ni vänta? Alltså pommesen var som svårgjord idag, jag vet inte vad det var med. Mums. Nähä, vart det inget nu då? Hon blir som rädd för dina hattar. Åh gud. Hon är spirad, nu är hon på hugget. Jo. Hon alltså, sprang där innan också. Ja. Grå. Grå. Nej men där är hon ju. Simon, var redo. Och sprang in i dörren. Hon är jättebusig. Men grattis för första gången du hämtar mjölk. Du kan bli en riktigt bra bondpojke. En bonde. Och har du frugan här, bondfrun. Ja, eller framtid kanske. Där tyckte hon om. Killar blir inte mamma. Nej, precis. De blir inte. Panter brukar också ha tungan sådär. Inte lika ofta längre, men han hade det förut där den heter. Hej! Så gullig tungan. Gråa katter med rosa tungor. Finns det något sötare? Det är mamma katt. Fick du henne? Hej! Hej! Nej, det är jag. Ni är nya. Hej. Kom då. Men så ni är söta. Törs ni inte komma idag? Jo, nu börjar det komma. Ja, det är fegisar. Ja, så ja. Ja, kom då. Oj, hur många det blev. Kom då. Panter. Panter, jag hör dig. Men jag ser dig inte. Så, ja, nu börjar vi känna igen varandra. Ja. Panter. Jag hör dig, var är du? Ja. Panter, var är du? Ja, ni nog ser. Vad många ni var här. Ja, kom där. Ja, men kom där. Nu så. Du?
Ja. Kom då. Men vad händer? Var är du någonstans? Vet du hur smutsig du blir? Vad är du? Hörre, hur smutsig blir du tror du? Ja, du upp nu. Panter. Nej, vänta. Här. Har du bysat färdigt nu? Har du bysat färdigt? Går det bra? Då går det med gräsmattan, Panter. Hur går det? Helt taget. Pickaboo. Nu han bara glömde. Han kommer sticka. Jag såg det. Han springer ju så roligt. Men att det, varför kommer hon att börja med en ny? För att han liksom... Jag vet inte. För ska du locka... Locka till brudar. Mm. Locka till... Oj då. Men inte er två. Åh oh, nej. Alltså, han har alltid svansen som en krok. Eller så ja. Hänger den ding. Men den far typ upp när han springer. Ja, jag vet. Så där var ju min katt. Jag hoppas inte han ramlar ner. Du, jag ska aldrig sluta skatta. Det är liksom... Hur går det nu då? Vad har du hittat nu då? Fett paus. Var du lite smutsig? Jag sprang inte iväg. Var det inte kul då? Nu vart det bråttom. Åh nej, tåbira! Varför efter jag petar på? Så om vi går från varsitt håll. Åh nej, jag hann inte. Hej! Om vi vänder och går tillbaka tror jag följer efter oss. Det gör han nog. Jaha, eller så inte. Jag vet inte. Panter, vi går hem nu. Hejdå. Hejdå. Korv. Hejdå korv. Lakritskorven. Miau. Hej. Men gud. Ja, det är härligt på sommaren. Nu. Hörru. Fjanter. Fjanter, kom då. Så går jag hämta han. Lycka till att få fast han. Tror inte han kommer stanna kvar. Eller? Ja, kanske. Ja, han är lite... Ja, tydligen. Han bara, men kan du släppa mig? Ni är så söta. Kom så att jag gör det här. Ja, ja. Det är inte bara sonen som fångar kattfisk. Ja, jag gick ut. Bara för att jag startar. Woo! Det får ju långt hörde du. Du måste ta på skon för det. Ska du bara ligga där, hur söt. Ja, jag sa det, kattfisk. Woohoo. Nu är jag. Alltså, den här är ju inte så bra. Nu. Han är på hugget. Fanter smyger och han fick tag i den. Vad var det där? Lyssna! Här förbereds det för att bakas biskvier. Mandelmassan är på G. Men ska du inte platta till dem? Det är det du gör. Okej. Härligt. Kanske lite väldigt härligt platta nu. Simon. De kanske väldigt platta nu. Nej, de ser precis ut som de gör på havrekakor. Ser ut som havrekakor. Jag tycker de är väldigt mycket. Fast kan vi inte bara ta en gaffel och sådär? Nej. Det blir nog så lättare. Ja. Gör dem du vill, Simon. Hon bestämmer inte hur du... Hörru, jag har inte pratat med. Ja, varför slavarbetar din stackars boyfriend? Du är jätteduktig, Simon. Heja, heja. Inte. Nej, vad sa han? Alexander berättade en stor... Jag var så bråttom. vet du vad? Då säger... Han titt... då
tittar han på mäklaren, öronen på mig. Och vet du vad han känner där? Mäklaren känner? Nej. Blod. Usch. Och från kragen också. Inte bra alltså. Nu måste jag gå. Det är bara att gå in i köket. Dina händer. Du, det är bara att gå in till köket till Simon och Marielle om du vill hjälpa till. Jag går på toa nu. Ali, jag kommer snart tillbaka. Men det är kort. Det får gå väldigt fort. Mm. Sen när han kom hem, du hittade något i tamburen. En dörr gjord av glas som inte har funnits där. Häftigt. Åh, shit. Ja, men hör du. Så säger man väl inte till sin mamma. Nej, men titta här vad jag hittade. Titta här vad jag hittade. Titta här vad jag hittade. Hör du? Nu går jag upp och gör det jag ska. Åh, shit. Nej, men titta här. Gulling! Jag sa gå, shit. Men tyst nu, Ali. Uppköftig. Ja. Mask. Nu går jag. Puss, puss. Lägg ner partyt här inne. Jag hörde dig, Marielle. Jaha, han bytte plats. Ja. Okej. Gud. Här är alltså botten till chokladbiskvier. Simon sitter och fibblar med telefon. Marielle, hon kämpar på. Än så länge. Men det löser hon. Marielle, jag kan fylla diskmaskinen sen om du inte vill göra det. Jag vill följa av det. Ja, men det är jätteschysst. Om inte du vill det så kan jag göra det. Annars gör jag det själv. Eller ja, någon av oss. Jag vill följa av det så det inte fastnar så mycket. Ja, men det är jättebra. Det är bra, Simon. Ta honom. Ta honom. Ta fast honom. Jag ska... Det är bra, Simon. Ta honom. Ta honom. Ta honom. Ta fast honom nu. Yes. Yes, yes, yes. Hej! Gud, vad fint det blir, Marielle. Känns det bra? Mm. Alltså, Jesus Christ. Så jag skulle vara vanlig choklad på det här och smällchoklad nu. Hur bra som helst. Bra kämpat, gumman. Så nu ska de här då in i kylskåpet och stå. Hur länge var det? Ja, lång tag. Ja, och sen smälter man choklad och ger på då sen. Mm. Vad har vi för choklad då? Pappa köpte ju. Jaha, det visste inte jag. Okej. Okay. Mm. Alltså vi ska ju få in kylskåpet där det ska stå sen. Nu är det tillfället för att Jonas ska fixa bakom så vet alla det som tittar. Ja, vad är det blockchoklad? Mörk. Ja, men. Den gick sönder, vänta. Blockchoklad, mörk. Bakchoklad. Bakchoklad står det till mig. Så tar vi den här först i alla fall. Ja, för att jag förstörde den. Eller vi, eller jag vet inte. Du. Vi tillsammans kanske. Mm. Det spelar ingen roll. Åh gud, så här fullt har vi aldrig haft i kylen förut. Det är för att ungdomarna har så himla mycket mat. Och det här är ett mindre kylskåp än det andra. Och här kommer biskvierna. De ska stå där. De där är inte plats där. Ställ någon för då. För den här... Nej, den kanske fick plats. Eller? Ja, det funkar. Annars kan du ställa en av dem ovanför så ställer den gula. Med. Ja. Du löste det. Yay! Mm. Här igen. Hela. Ja, men den... Jaha, då får du flytta på den. Då får du flytta på en av dem och heja uppe. Och så tar den gula ner. Så kan man ju också göra. Smart. Snyggt. High five. Bra jobbat. Ska vi gå ut och ta luft med killarna och se vad de gör? Jag måste göra de här. Ja, det var ju dem också. Sorry. Kan du ta fram florsocker? Florsocker, absolut. Här vispas vi mer smet. Oj, det ser ut som lera. Men det smakar godare. Mm. Alltså, den där fin motoriken. När du liksom får den formen där. Alltså, Jesus. Det såg ut som en vulkan tills du stängde liksom. Det var en sån stor grotta. Mm. Ja, det är ju otroligt alltså. Men folk har sagt mig att det är så avancerat att göra. Det är fin motorik allt liksom, som tar tid. Liksom. Det är... Ja, det tar. Jag har ju hållit på som klockan ett. Ja, det tar tid, men det är jättesvårt egentligen. Jag har ju hört att det är jättesvårt. Jag tycker inte det ser ut som det är så svårt, men det där är ju inte så lätt kanske. Kan alltid vara värre. När vi gjorde på Kån, då tog det jättelång tid. Okej. Okay.
när jag gör de här. Men här kan man göra lite mer fritt också. Behöver inte vara lika strikt kanske som där. Nej. Alltså om det ska regna igen, eller för nu är ju solen här och, men det är mörka, mörk himmel, men det kan vara för att det har regnat. Det är vacker. Jag har fått några papper från köket. Jag tror Alexander vill hjälpa till där ute. Alexander. Har doppat hon. Har hon doppat den där? Här har doppat hon lite mer. Alltså jag tycker det är så häftigt hur du gör. Snyggt, Marielle. Först så hör hon dem på gaffeln. Doppar. Och låt dem rinna av. Och höja den på plåten. Eller på pappret. Alltså fel. Så, alltså. Det är helt fantastiskt. En procedur som hon får använda sig av flera gånger. Och så gör hon om det. Och så gör hon om det. En procedur som görs flera gånger. Sen har hon choklad på magen, men det får ni helt enkelt bara ta. Snyggt, Marielle. Du är så... Jag har lite full mag. Ja, jag vet nog varför. Ja. Sådär, nu har vi haft en helt underbar helg. Ungdomarna har kommit till säng och jag har just kommit ut ur duschen. Och nu ska vi bara ta det väldigt lugnt. Eller ja, vi ska gå till taxigaraget och göra sista på tojan. För att imorgon ska den äntligen besiktas. Så att jag gör så att jag avslutar vloggen nu. Och ja, så ses vi nästa vlogg igen. Ha det bra. Hej.